Herman trollar. Mina damer och herrar, den magiska Hermanski. Publiken jublar. Akta Herman. Då var det klart, Kerstin. Med två nya batterier i brandvarnaren kan ni vara trygga och lugna. Efter alla bränder ni har haft så får ni vara extra försiktiga. Du Sam, kolla det här tricket. Välj ett kort, vilket som helst. Nej, inte det. Du ska absolut inte välja det kortet. Nej, vi glömmer det. Kolla här. Abacadabra kazi. Kazi babba. Okej, tricken sitter inte som de ska än, men till trolleriföreställningen i eftermiddag blir allt perfekt. Du tänker väl komma, eller hur Sam? Ja, det hade varit kul Herman, men räddningstjänsten väntar en väldigt viktig besökare idag, så jag måste vara på brandstationen. Räddning av civilperson. Praktisk prov nummer 1. Okej allihop, var beredda. Vi är klara och väntar på dig. Skärp dig Eriksson. Förlåt mig chefen. Det är bara det att prover gör mig väldigt, väldigt nervös. Åh Eriksson! Oj, oj, oj. Kolla här. Sibidi saber, sibidi sak. Se mitt ägg, trollas bort. Herman, det där är inte trolleri. Jag kan ju se ägget i din ärm. Va? Nej, nej, du hittar på. Oj. Ingen kommer någonsin tro att du är en riktig trollkarl, Herman. Det kommer de visst, hörru. Malin, vill du hjälpa mig? Jag ger dig en huvudroll i den stora finalen. Räddning av civilperson. Praktiskt prov nummer 2. Jag hoppas inte jag klantar till det här. Jag har dig, Dolly. Eriksson! Förlåt, chefen. Här, Herman. Här har du allt som du behöver. Bra! Tack Malin! Projektor. Förstärkare. Och spotlights. En bergsprängare, lysande! Det här blir perfekt min magiska musik. Ja, men det finns inga uttag kvar. Min show blir inte spektakulär utan min magiska musik. Du kan väl använda batterier? Batterier? Men var ska jag få batterier ifrån? Nu vet jag precis. Åh, det är hundratals personer. Fort Malin, kliv ner i lådan och kom inte fram förrän du hör mig ropa ditt namn. Du sa att jag skulle vara med i den stora finalen. Det här är till den stora finalen. Kliv ner i lådan. Usch, Herman. Här är ju smutsigt och dammigt och fullt. Showtime. Räddning av civilperson. Praktiskt prov nummer 3. Penny, du bekämpar elden från marken. Sam, du bekämpar elden högt uppifrån. Och Eriksson? Ja, chefen. Du ska få rädda Dolly. Och när jag säger rädda, menar jag inte att slänga in henne i en buske eller tappa ner henne i havet. Jag förstår. Elden är släckt! Dolly! Hallå? Där är du ju! Den här gången ska jag inte svika dig! Dolly! Mer te! Tack gärna, Ers Majestät! Eriksson! Hjälp! Mina damer och herrar, den tragiska Hermanski. Psst, magiske. Förlåt,
Den magiske, tragiske Hermansky. Ja. Bapiti, bapiti, bibidi, bat. Jag ska nu dra upp ett lejon ur min hatt. Nej, kom hit lejon, du förstörde tricket. Jag menar, det där var meningen, tada. Vad coolt, han har till och med en rökmaskin. Det är klart jag har en rökmaskin. Och nu kommer nästa trick. Vänta, jag har inte någon rökmaskin. Det brinner. Spring ut allihop, jag ringer brandman Sam. Hallå? Stationschef Steel, brandsoldat Morris och brandsoldat Jonsson. Ni är godkända. Och Eriksson. Jag känner på mig att det här har gått dåligt. Det brinner hos familjen Flod. Det brinner hos familjen Flod! Penny, du får stänga av strömmen. Okej, Sam. Elvis, kolla att alla är oskadda. Okej, Sam. 100%. Är alla oskadda? Jag tror det. Var är Malin? Åh, nej. Hon är kvar i lådan. Oroa er inte, hörni. Jag ska rädda henne. Strömmen är av, Sam. Tack, Penny. Malin! Malin! Vad hände? Ingen fara, Malin. Allt kommer att ordna sig. Följ med mig. Ja! Ja! Tack, ja! Snälla. Så där, Malin. Faran är över. Så där har vi en väldigt bra orsak att inte överbelasta förlängningssladdar. Jag är ledsen, Sam. Jag ville att min föreställning skulle bli extra spektakulär. Och vi hade upptäckt branden tidigare, men jag lånade batterierna från brandvarnaren. Det är mycket farligt att göra så, Herman. Man måste alltid ha fungerande batterier i sin brandvarnare. Jag vet, Sam. Förlåt mig. Brandsoldater, vilken ypperlig hantering av en autentisk nödsituation. Bra gjort! Vad gäller dig, Eriksson? Ja, kapten. Vilken förträfflig räddning av civilperson. Du har klarat provet med den äran. Va? Tack så mycket. Elvis, det där var fantastiskt. Och för att tacka dig vill vi visa dig ett trolleritrick. Oh, trolleri. Så roligt. Ja, tack. Sibbeti saber, sibbeti sort. Se vårt ägg trollas bort. Tada! Det där var lysande. Jag klarar det. Ägget. Jag tar det. Eriksson. Hoppsan. Förlåt så mycket. Brandalarmet går på snart. Har vår Sam ryckt ut med fart. Ingenting går Sam förbi. Vet vart han ska hugga i. Nu är vår hjälte här. Brandman Sam, oss rädda från besvär. Brandman Sam, när något går på tok. Sam är modig och klok. Brandalarmet går och snart har vår Sam ryckt ut med fart. Ingenting går Sam förbi. Vet vart han ska hugga i. Nu är vår hjälte här. Brandman Sam, oss rädda från besvär. Brandman Sam, när något går på tok. Sam är modig och
Brandman Sam.